Hej, nu tänkte jag visa hur man kan faktorisera polynom. Och att faktorisera, det skulle man kunna beskriva som att vi gör parenteser. I vanliga fall brukar vi försöka få bort parenteserna, men nu ska vi alltså göra tvärtom. Tänkte visa detta med två exempel. Det första ser ut så här. Nu gäller det att hitta gemensamma nämnare i de här två termerna. Då ser vi att här har vi en tvåa. 8, det är faktiskt samma sak som 2 gånger 4. Så 2 är gemensam nämnare. Då ser vi att det finns x i båda de här termerna också. Så då skriver vi om de här. Den som 2x gånger x. Det är ju samma sak som det, fast skriver på ett annat sätt. Plus 2x gånger 4. Det är ju också samma sak som det, skriver på ett annat sätt. Och nu gör vi då en parentes. Sätter 2x framför. Det som är kvar då är x plus, där har vi 4 kvar. Då har vi faktoriserat det här uttrycket. Exempel nummer 2 som jag ska visa, det ser ut så här. Nu får vi tänka på ett litet annat sätt. Om jag skriver om det här lite så kan jag skriva det här som x i kvadrat minus 2 gånger 3x. Det är samma sak som 6x. Plus 3 i kvadrat. Har man då tränat ögat lite grann så ser man att det här är ju faktiskt kvadreringsregeln baklänges. Och i så fall, då blir det här alltså samma som x minus 3 i kvadrat. Kvadreringsregeln baklänges. Är man lite osäker på om man har gjort rätt så är ett tips att man utvecklar den här parentesen. Alltså gör kvadreringsregeln och ser om man får samma sak som man hade från början.